Hej och välkomna till Folksagopodden avsnitt 39. Och Innan vi börjar idag så vill jag bara berätta att det kanske är lite mera ljud i bakgrunden mot hur det brukar vara här på Folksagopodden. Och har man några klagomål på det? Ja, då får man kontakta Mina katter som helt enkelt har rivit min hemmabyggda studio. Men jag tror att det ska gå bra ändå. Temat för dagens avsnitt det är Bytt är bytt. Och handlar helt enkelt om folk som byter grejer med varann. Och om man byter något, ja då vill man ju oftast ha något som är minst lika bra som det man byter bort. Helst ännu bättre förstås. Men det är ju ganska olika vad som räknas som bättre och av vem och när. Och det märker vi i de här sagorna. Och I första sagan där byter de med ganska högt pris, måste jag säga. Här kommer draken och hans farmor. Det var en gång tre soldater som var del av en stor armé och var på väg ut i krig. Men de tre soldaterna, de hade ångrat sig att de gått med i armén de fick de så dåligt med mat tyckte de, så de var hela tiden hungriga. Och Till slut blev det så illa att de bestämde sig för att desertera, alltså rymma därifrån. Men det är hemskt förbjudet att göra det i armén och på den här tiden då var straffet för det döden. Så de förstod att de var tvungna att vara mycket försiktiga och absolut inte åka fast. De bestämde sig för att rymma när armén hade stannat vid ett stort fält. Ja, de visste att armén snart skulle ge sig vidare. Så de tänkte att de rymde på natten ut på det stora fältet och så höll de sig gömda där tills armén drog vidare. och Då skulle de vara säkra. Så Den natten smög de långt ut på fältet och gömde sig. och Så stannade de där men morgonen efter, när det var meningen att armén skulle ge sig iväg, så stannade de ändå kvar. De tre männen förstod ingenting. Någonting måste ha ändrats. Men som tur var verkade ingen leta efter dem. Inte än i alla fall. Men dagarna gick och armén gav sig ändå inte av. Och Männen där ute på fältet blev mer och mer oroliga. Och dessutom hungrigare och hungrigare. För hade de haft lite mat i armén, så hade de ingen mat alls nu, där ute på fältet. Nej, de kunde inte ens äta av rågen som växte där, för den hade inte växt klart än. Men så en dag när de var på väg och funderade på om de inte skulle ge upp och försöka ta sig vidare i alla fall. Ja, åkte de fast så åkte de väl fast, men de var ändå nära på att Så de hade inget att förlora, tänkte de. Så kom en stor eldsprutande drake flygande rakt ovanför dem. Och Han fick syn på de tre soldaterna som gömde sig där. Och landade bredvid dem på fältet och frågade dem varför de gömde sig där ute. Och De förklarade hur det låg till. att De hade deserterat och sen blivit fast här ute på fältet och nu höll de på att svälta ihjäl. Draken såg sin chans att hjälpa dem och samtidigt vinna något för egen del. Så draken sa att han kunde hjälpa dem och flyga dem förbi armén och långt bort så att de inte skulle åka fast. Och Dessutom skulle han ge dem varsin magisk piska. Och Det skulle han göra till en litet utbyte. Nämligen att om sju år så skulle de tre soldaterna bli hans fångar. Ja. Männen hade ju inte så mycket val och dessutom lät det ju ganska bra. De skulle få sju fina år om den här magiska piskan nu funkade. Så de accepterade drakens bud. Så hoppade de upp på hans rygg och flög långt förbi armén. Och så landade de. Och då fick de sin piska. Och draken visade dem hur man kunde piska i marken och uppkom vad de än kunde önska sig. Så flög draken iväg och sa Vi ses om sju år. Och de tre männen började genast piska upp pengar och husrum och djur och allt de kunde tänkas behöva. Ja, de blev riktigt rika alla tre och levde gott. Men tiden går ju som bekant fort när man har roligt. Och snart hade det gått hela sex år. Och de började oroa sig för drakens återkomst. Nu när de hade det så här bra så ville de ju absolut inte bli av med det. Vad skulle de göra? Ja, två av männen, de var riktigt oroliga. Den tredje mannen, han var ändå ganska lugn. Han tänkte att något sätt måste det väl ändå finnas att komma undan det här. Och så en dag, på dagen, ett år innan det var dags, så kom draken för att hälsa på. Och De två oroliga männen, de blev förstås helt ifrån sig när de såg draken komma. Hade de räknat fel eller hade han bestämt sig för att komma tidigare? Men den tredje mannen, han var lugn. Det var ju ett år kvar, det visste han. Men draken sa att han bara kommit. För att se hur det stod till med dem och se hur hans investering hade växt på de här sex åren. Ja, snart skulle de ju alla tre vara hans. Och då skulle de få jobba och slita, sa draken och skrockade. Och de två nervösa männen de vågade inte säga någonting alls. Men den tredje mannen han sa. Hör du, något sätt måste det väl finnas att komma ur den här byteshanden, eller? Och då skrockade draken igen och tyckte att det där var en riktigt modig kar. Han sa att, okej okay då. För din skull och ditt mod så ska jag väl komma på något sätt som du kan komma undan. Ja, så här gör vi. När jag kommer tillbaka om ett år så har jag med mig en omöjlig gåta. Och lyckas ni lösa den, då, då ska ni slippa ur kontraktet och bli fria. Ja, det tyckte ju alla tre männen lät riktigt bra. Och så flög draken iväg. Men de två nervösa männen blev genast nervösa igen. En omöjlig gåta, det går ju inte att lösa. Det, det är ingen mening. Det, vi behöver inte ens försöka. Det är kört, sa de till varandra. Men den tredje mannen tänkte att nej det ska väl gå. Och bestämde sig för att ge sig ut för att hitta svar på omöjliga gåtor. Och ganska kort efter han gett sig iväg stötte han på en gammal gumma. Och han frågade henne om inte hon kunde hjälpa honom att lösa en omöjlig gåta. Hon som var så gammal måste ju kunna ett och annat. Men hon sa att hon nog inte var så värst bra på det och undrade varför han behövde lösa en omöjlig gåta. Så då berättade han alltihop för henne om draken och att de deserterat. Och så sa gumman. Mm, jag är så drake? En stor eldsprutande den? Ja. Jag vet inte så värst med gåtan, men hans farmor tror jag att jag känner. Hon bor långt in i skogen. Ja, du fortsätter rakt in ditåt. Så långt du bara kan och till slut kommer du till en stor hög med stenblock. Som ser lite ut som ett hus. Och där bor hon. Hon kanske kan hjälpa dig. Och så gick gumman vidare. Och mannen han begav sig genast in i skogen, så som gumman sagt. Det var en lång bit in. Men till slut så kom han till en stor hög med nedrasade stenblock. Som faktiskt såg lite ut som ett stort hus. Och där knackade han på. På det som liknade en dörr. Och en gammal, gammal, mycket gammal gumma öppnade. Och undrade vad det var frågan om. För där ute fick de minsann inte besök särskilt ofta. Och mannen förklarade sitt bekymmer. Att han hade gjort ett byte med en drake som nu skulle komma och hämta honom och hans vänner om ett år om de inte kunde lösa hans omöjliga gåta. Och den gamla, gamla gumman kände genast igen sitt barnbarns gamla trick. Att byta till sig räddning för folk i utbyte mot att få dem som sina slavar. Och hon tyckte synd om den unge mannen som såg väldigt trevlig ut bjöd in honom på lite mat och började fundera på vad det kunde vara för gåta. Och ju längre hon pratade med den unge mannen ju mer synd om honom tyckte hon. Och Till slut så sa hon till honom att han kunde få gömma sig i hennes skrubb. Och när hennes barnbarn kom på besök så skulle hon lura ut vad det där var för gåta. Och så skulle han kunna höra det inifrån skrubben. Det var väl en bra lösning. Och Det tyckte den unge mannen lät väldigt bra. Och Inte långt därefter hördes det vingslag över skogen. Och Gumman förstod att hennes barnbarn var på väg. Och Genast så sprang den unge mannen in och gömde sig i skrubben. Och så kom draken in. Och Han var hungrig. Och Farmor satte fram mat till honom och frågade honom vad han gjort idag. Ja, jag var hos de där tre soldaterna jag räddade för sex år sedan. Om ett år är de mina. Unga och starka är de. De blir bra slavar. Sa draken. Jaha, sa farmor. Gav du dem ingen chans att komma undan då? Det brukar du ju göra. Jo, visst gjorde jag det. Ett omöjligt uppdrag för att komma undan. Sa draken. Ja, det är klart det, sa gumman. Så klok som du är, mitt lilla barnbarn. Vad är det för omöjligt uppdrag då? Är det kanske en gåta? Ja, visst, sa draken. Ja, vad är det för gåta då? Jo, nu ska du få höra, farmor, sa draken. Jag kommer ta med dem till min grotta och bjuda dem på mat. ska de få lista ut vad det är de äter. så. Och vad blir det du bjuder på då? Farmors kolpudding kanske? Frågade farmor. Nej du, jag flyger långt ut i Nordsjön. Och där ligger en död havskatt. Det blir steken. Jag tar också med mig revbenet från en val. Och det, det får de som gaffel. Och hoven från en gammal häst. Det blir deras alltså glas att dricka sin sista skål ur. Det blir väl bra och lurigt farmor, eller hur? sa draken. Och det tyckte farmor att det lät ju riktigt lurigt. Ja. Sen småpratade de om lite allt möjligt annat som en drake och hans farmor kan småprata om. Innan det var dags för draken att flyga vidare. Och då kunde den unge mannen få komma ut från skrubben. Och han tackade farmor så mycket och begav sig av hemåt igen. Och där hemma var hans två kamrater lika hopplöst uppgivna som när han gav sig iväg. Och de trodde honom inte när han sa att han nog skulle kunna ordna den där gåtan. Nej, de var helt inställda på att nu är det kört. Och det sista året gick. Och så kom draken för att hämta dem. Ja, är ni redo? Och flytta hem till mig? Och jobba ihjäl er, skrattade draken. Och de två nervösa männen sa Ja, vi är väl det. Men en tredje sa Nej, men det var den där omöjliga gåtan först va? Och det var det ju faktiskt. Så draken lyfte upp dem och flög dem till sin grotta långt bort. Och sa Ja, nu måste ni gissa vad det är jag har att bjuda på. Och då sa de två första att de inte hade någon aning. Men den unge mannen sa att det är nog en död havskatt du har hittat ute i Nordsjön. Och då blev draken förvånad för det var ju rätt. Jaha ja, då är väl du fri. Men du då? sa han och vände sig till den andra. För att du ska bli fri måste du gissa vad du skulle få till gaffel. Snabbt viskade den unge mannen som gett sig iväg till farmor, till sin kompis vad det var. Och han svarade att ja, det skulle väl vara benet från en val då. Det var ju också rätt. Draken blev paff igen. Ja, ja, du är väl också fri. Så vände han sig till den tredje soldaten och sa Men du då? Du måste svara på vad du skulle få dricka din sista skål ur. Snabbt var den tredje mannen framme och viskade i hans öra också. Så han kunde svara Ja det blir väl hoven från en död häst. Och det var ju rätt. Ja, draken han fick inga nya slavar den dagen. Och det var väl tur. Och de tre männen de levde lyckliga i alla sina dagar. Mm, jag vet inte vad ni tyckte om det där bytet men jag tyckte det var ett ganska dåligt byte från början, även om soldaterna inte hade så mycket val. Och i slutändan blev det ett ganska dåligt byte för draken, som inte fick någonting. Men å andra sidan kunde han bara varit schysst från början och hjälpt dem i alla fall. Ja, ja. Han var i alla fall ärlig med vad bytet gick ut på. Och det är ju inte alla som är det. Det får vi se i nästa saga, som heter Den förtrollade pottan. Och den kommer här. Det var en gång en bonde som var ute i skogen och högg ved. När han fick höra ett sjujäkla liv en bit in. Någon som skrek efter hjälp. Hjälp mig! Hjälp mig då! Hallå! Ja, bonden sprang dit för att se vad det var och fick syn på en liten trollgubbe som var helt omslingrad av en orm. Hjälp mig, hjälp mig då! skrek trollgubben när han fick se bonden. Ja, och bonden hade ju sin yxa i handen så han gick fram och högg huvudet av ormen. Så trollgubben blev fri. Ja, du ska ha tack du! sa trollgubben. Nu måste jag få bjuda dig på något att äta, sa han. och trollade genast fram både mat och dryck som såg riktigt god ut. Och nog var bonden hungrig när han varit ute och högt ved hela dagen i skogen. Men han visste också bättre än att ta emot mat och dryck från en trollgubbe. Det kunde ju vara vad som helst och han kunde ju bli förvandlad till vad som helst av att äta och dricka det där. Så han tackade vänligt men bestämt nej. Vill du inte ha? sa trollgubben då. Nej men du, något ska jag bjuda på i alla fall. Äh, vänta ska du få se. Nu har jag det. Och så sprang han in i sin jordhåla. Snart kom han ut med en liten potta. Ja, en alldeles vanlig potta gjord av lergods. Och sa. Den här ska du ta, vet du. fin, fin potta. Den, den är magisk. Kan bli vad som helst den här pottan. Mycket fin. Kommer sakna den, men det är du värd. Du rädda livet på mig sa han. Och även fast bonden helst skulle vara utan pottan så vägrade trollgubben ge sig. Och till slut var bonden tvungen att ta med sig den. Och började gå hemåt. Ja, den där pottan såg inte mycket ut för världen. Och det där med att den var magisk, det var nog bara skitsnack, rent ut sagt. Tänkte han. Men, men. Han fick väl slänga den på sophögen när han kom hem. Men det var så att i den här skogen så bodde det också en fattig torpare med sin fru. Ja, de var faktiskt så fattiga att de bara hade en enda ko. Och den gav inte så mycket mjölk längre så de förstod att de var tvungna att byta bort den. Så torparens fru sa till torparen att ge sig iväg in till byn och byta till sig någonting för den där kon. Men tyvärr var inte torparen så särskilt skarp. Så hans fru försökte ge honom instruktioner. Men vad hon än sa så hade han tusen motfrågor. Ja, se till att få säd för den, kunde hon till exempel säga. Ja, hur mycket säd då? Vad är den värd? Vad ska det vara för slags säd? frågade han. Och det sa hon att det kunde hon inte veta. Det berodde på vem det var som av budet. Han kunde försöka få pengar också. Jaha, hur mycket pengar då? Hur räknar man dem och hur ser pengar ut? frågade torparen. Ja, till slut så tröttnade torparens fru och sa att nu tar du bara det du får. Se så iväg med dig nu. Och så gick torparen iväg med kon. Och det kom sig så att han mötte bonden som kom gående där med pottan. Bonden kände igen honom och frågade honom vart han var på väg. Och han svarade att han var på väg in till byn för att byta bort kon mot något. Gärna säd eller pengar. Men då såg bonden sin chans. Han kände ju till torparen och visste att han inte var så skarp. Och en ko till, det kunde han alltid behöva. Så han erbjöd torparen att byta mot pottan. Ja, sa torparen. Som till och med han kunde se att det där var inte ett superbra byte. Men då sa bonden att det är ingen vanlig potta, det är en magisk potta. Ja, och då... Då kunde torparen inte säga emot. Dessutom skulle han ju ta vad han fick och det här var väl vad han fick då för kon. Så bytet skedde. Bonden gick lat hem med sin ko och torparen, han tog pottan och gick tillbaka till sitt torp där hans fru väntade. Men hon blev förvånad att han kom så tidigt. Men han sa att han mött en bonde på vägen och gjort ett byte. Ja så, sa frun. Vad fick du då? Jag fick den här pottan, sa han och visade upp den. Och nu blev frun inte glad. En värdelös liten lerpotta för deras sista ko. Nej, nu fick mannen en rejäl utskällning. Och pottan, den hamnade på sophögen. Men där låg den inte särskilt länge. För alldeles snart fick den liv och sa till torparen och hans fru. Jag ger mig iväg en stund. Och frun var fortfarande där som fräste. Jag har far åt pipsvängen med dig! Pottskrälle! Ja, nu ville inte pottan till pipsvängen utan den ville till slottet, så dit begav den sig. Och när den kommit dit förvandlade den sig till en vacker soppskål, gjord av silver och guld. Och den fick snart kocken på slottet syn på. Och sa, oh la vilken fin soppskål! Den kan vi lägga kungens fina fruktsoppa i. Och så tog han in skålen och började koka till kungens finaste fruktsoppa full av frukter från hela världen. Och så fort han var klar hällde han ner soppan i soppskålen och gick för att hämta kungen. Men då smet pottan därifrån tillbaka hem till torpet och förvandlade sig tillbaka till en potta. Och den kvällen när torpan och hans fru skulle äta middag kände de en ljuvlig doft från skafferiet och öppnade och hittade pottan full med fruktsoppa. Något de aldrig hade ätit förut men det luktade så gott och såg ännu godare ut. Och de undrade båda vem av dem det var som hade ställt dit den. Tills de kom på att pottan ju faktiskt själv gått ut. Och så delade de på fruktsoppan och det var det godaste de någonsin ätit. Ja, och frun blev faktiskt lite mindre sur över det där bytet nu. Och dagen efter så sa Pottan igen, Ja, ge mig iväg en stund. Och nu sa frun, Ja, gör du det, min vän. Och Pottan begav sig tillbaka till slottet. Men den här gången förvandlade han sig till en vacker liten smyckesask och Den här gången var det drottningen som hittade honom. Åh, oh, en så fin liten smyckesask, sa hon. Jag tror jag ska sortera mina smycken ner i den. Och så tog hon den och började lägga ner sina finaste smycken i smyckesasken. Tills hon hade lagt dem där och bestämde sig för att gå och hämta kungen, så han fick se. Men då Trog pottan tillbaka till torpet och förvarade sig tillbaka till en potta och ställde sig i garderoben. Och den söndagen när torparen och hans fru skulle bege sig till kyrkan så fick gumman syn på pottan i garderoben när hon skulle ta på sig sin finaste klänning. Och den var full av vackra smycken. Kan tänka er att hon blev glad och valde genast ut en fin brosch som han hade med sig till kyrkan. Åh, hon blev så uppskattad och fick så många komplimanger. Ja, folk förstod att den där torpan och hans fru ute i skogen de var inte så fattiga som de alltid gett sken av. De blev genast bjudna hem till middag hos både den ena och den andra. Så nästa gång Pottan sa Ja, ge mig iväg en stund. Då sa Frun, ja det gör du alldeles rätt i. Älskade kära bästa du. Och gav honom till och med en liten puss på sitt pottöra. Ja, och pottan begav sig förstås än en gång till slottet. Och då förvandlade den sig till en guldbägare. Men nu var det så att man börjat bli lite misstänksam på slottet när man hittade grejer. Det hade nämligen försvunnit både saftsoppa och smycken. Men det var ju en soppskål och en skrin. Så en guldbägare kunde inte vara någon fara, tänkte kungen. Och tänkte att det säkert var något gammalt arvegods han hade glömt eller något han hade fått på något statsbesök. Och började genast fylla bägaren med guldpengar som han just samlat in som skatter. Ja, till slut var den helt full och han gick för att se om han inte hade någon mer guldbägare som han kunde samla resten av pengarna i. Men då stack pottan genast iväg hem till torpet. Och Nu la den sig i byrån där torparen och hans hustru hade sina små sparslantar. Ja, och när torparen gick för att hämta lite pengar till nya kläder, för det behövde de ju när de var bjudna på så fina middagar, fick han se alla guldpengar där i pottan. Ja, nu var de inte fattiga längre. Utan de började genast bygga ett stort hus där ute. Där torpet hade legat. Och torparens fru var inte ett dugg arg över det här bytet längre. Utan älskade sin man och deras potta. Och snart så sa pottan igen att jag ger mig ut en sväng. Och de båda sa jag gör ju det kära du. Men nu började han inte bege sig så långt. Det var nämligen så att kungen och drottningen var ute på en liten åktur. Ja, de var lite sura över att guldpengarna och smyckena och saftsoppan försvunnit. Men de hade ju gott om andra guldpengar och smycken och saftsoppa så det räckte att bli över. Men så förvandlade sig pottan till samma guldbägare och la sig vid sidan av vägen och drottningen sa, Titta kungen, den guldbägare. Men kungen kände genast igen guldbägaren som den som hade stulit hans pengar sist. Och bestämde sig för att den här gången skulle den inte få med sig något värdefullt. Så han drog ner byxorna, satte sig på guldbägaren för att skita i den. Men då bestämde sig Pottan att det var dags för att åka hem. Så den flög iväg med kungen kvar på sig och landade på skorstenen till torpet. Och där satt kungen och var tvungen att ropa Hjälp! Hjälp! Hallå! hallo Hjälp! Och torparens fru kom ut och undrade vad det var för gubbe som satt och skrek där på taket. Hon hade aldrig sett en kung förut. Ännu mindre än på taket med byxorna ner. Hallå! Hallå! Ni skulle kunna hjälpa mig ner lite härifrån. Jag sitter lite fast i en bägare. Ja, visst kan jag det, sa torparens hustru, som ju var den skarpare av henne och hennes make. Men då vill jag allt ha något i utbyte. Ja, ja, ja du, du får vad du vill bara du hjälper mig. Jag sitter fast i, i bägaren. Ja, jag förstår inte varför herrn skulle gå på toa i min bägare, men ja, jag hjälper dig loss om du lovar att jag och min man aldrig mer behöver bekymra oss för pengar. Ja, och inte våra barn heller. Och inte våra barnbarn. Ja, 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 absolut, visst, visst, visst. Det ordnar vi. Sa kungen. Men torparhustrun, hon var inte dummare än att hon ville ha det skriftligt också. Så hon klättrade upp på taket med en liten papperslapp som kungen fick skriva under. Och så fort han skrivit under så lossnade pottan från hans bak och ramlade ner i skorstenen och slog sönder. Men det gjorde inte så mycket. Torparen och hans fru, de var rika nu. Det hade de underskrivet på. Och kungen, han hade lärt sig att inte skita i vad som helst. Ja men det där var ju ett byte som var väldigt bra. Även om det inte verkade så från början. Och det är väl som sagt så man vill att byten ska gå till att man får något som är lite bättre än det man ger. Och det är något som pojken i den sista berättelsen visar sig vara riktigt bra på. Här kommer trumman. Det var en gång en mycket fattig kvinna som bodde med sin lilla son. Hon jobbade och slet varenda dag men hade ändå Knappt pengar så det räckte till mat till de båda. Men hon ville så gärna göra allt för sin lilla pojke. Och en dag när hon skulle bege sig till marknaden så frågade hon honom om det var någonting han önskade sig. Hon sa också att hon kanske inte skulle kunna ge honom det men kanske någonting liknande eller i alla fall någon slags present. Den lilla pojken visste genast vad han ville ha. Jag vill ha en trumma mamma. Hon sa att det lät dyrt och det kanske hon inte skulle kunna ordna, men hon skulle kanske försöka. Och så begav hon sig till marknaden. Och Där fick hon se fina trummor till salu, men de var alldeles för dyra. Och Hon var tvungen att använda pengarna till mat. Så det blev ingen trumma. Men på vägen hem så hittade hon en ganska fin bit trä och tänkte att det var bättre än ingenting och små pojkar brukar ju tycka om att leka med pinnar. Så den tog hon med hem till sin son och förklarade att hon hade inte råd med någon trumma men han kunde få den här fina biten trä. Och Han var förstås lite besviken att han inte fick någon trumma men han förstod att de hade det svårt och tackade sin mamma för träbiten och tog med den ut när han skulle leka. Och ute, utanför huset så var det en gammal gumma som försökte tända en eld för att laga mat. Men hon fick inte fyr på den. Utan det bara kom en massa rök och gumman blev alldeles tårögd av all rök. Pojken gick dit med sin träbit och frågade varför hon såg så ledsen ut. hon förklarade att det var för att det inte gick att få fyr på elden idag. Då visade han fram sin träbit och sa att den här torra, fina träbiten den kommer brinna bra. Vad sägs som att byta den med mig mot någonting? Ja, det ville gumman gärna göra och erbjöd honom en stor bit bröd som tack. Det sa pojken att det tar han gärna emot. Och så gick han vidare med sin brödbit. Och snart hörde han inifrån en stuga himla liv. Det var barn som grät och en kvinna som skrek. Så han gick dit för att se vad som stod på. Det var krukmakarens fru som var rasande på sin man som inte hade sålt en enda kruka idag. Och nu var alla barnen så hungriga. Då stack pojken in huvudet och sa Jag har lite bröd här som barnen skulle kunna få. Ja, om ni har något att byta mot alltså. Och då blev krukmakarens fru så glad, tog brödet och som tack fick han en stor och fin kruka som krukmakaren gjort men inte fått såld. Pojken tackade och gick vidare. Och Snart hörde han ett himla liv från en annan stuga. Det var en man som skrek på sin fru. Så han stack in i huvudet för att lyssna. Mannen var rasande för att frun hade slagit sönder deras sista kruka. Nej men, inte ska ni bråka, sa pojken. Ni kan få den här krukan av mig. Ja, om ni kan byta den mot något alltså. Och det kunde de så gärna. Det visade sig att kvinnan, hon var bra på att sy och bytte krukan mot en stor och fin rock. Och det tackade pojken så mycket för och gick vidare. Då fick han se en man komma ridande utan tröja. Och Det här var på hösten så det var ganska kallt. Ursäkta mig, sa han. Det där ser lite kallt ut. Ja, du anar inte, sa mannen och berättade att han blivit rånad. Ja, till och med på skjortan. Då erbjöd pojken honom rocken. Ja, om man kunde byta den mot något. Ja, mot vad som helst. Jag kan ta hästen. Jag är ändå framme nu så att jag behöver ingen häst. Och så fick pojken en hel häst. Och glatt gick han vidare och ledde hästen. Och då fick han plötsligt höra musik. Ja, det var ljudet av trummor. Han skyndade sig dit med sin häst och fick se att det var ett helt bröllopsfölje. Där var en pappa och en mamma och en brudgum och massa gäster och en hel orkester. Men de verkade inte så glada. Så Pojken frågade varför. Åh, du förstår inte, sa pappan. Min son ska gifta sig, men han kan ju inte komma gående till fots till bröllopet. Om vi ändå hade haft en häst som kunde rida dit, sa pappan. Jag har ju en häst, sa pojken. Jag byter gärna den mot en trumma som en av musikerna har. Och pappan sa genast ja och lovade musikern att köpa honom minst en till trumma som tack för besväret. Så fick brudgummen en häst och kunde rida till sitt bröllop och musikerna började glatt att spela. Och pojken, han fick äntligen sin trumma skyndade sig hem och visade sin mamma att den där träbiten visst hade varit precis vad han önskat sig. Wow! Det var inget dåligt byte. Det är som sådana där som börjar med ett gem och slutar med ett hus. Ja, idag kanske vi skulle kalla dem entreprenörer. Men sådär mycket tur brukar man kanske inte ha. Att man stöter på dem som vill ha exakt det man har. Ja, det är nog olika. Vi har kommit till slutet på det här avsnittet och innan vi slutar så vill jag berätta att just nu pågår det en tävling på Folksagopoddens Instagram. Man har chansen att vinna en tygkasse med Folksagopoddens logga på. Och det vill man väl förstås? Så... Om ni lyssnar nu samma vecka som det här släpps så pågår tävlingen fortfarande. Skynda er in på folksagopodden på Instagram för att se hur ni tävlar. Annars återstår väl bara att säga tack till Anna, Viktor, Elin, MC Snack och alla er som lyssnat. Vi hörs om en vecka och tills dess, lev lyckliga i alla era dagar.